Hej. Välkomna till det här samtalet som arrangeras av Folkhögskolor utan gränser. Vi har en monter där borta om de vill komma och samtala om våra internationella arrangemang. Vi är ett nätverk av 9 folkhögskolor. Just nu ska vara ett samtal med Felicia Hedström och Julia Finer som kommer att diskutera och samtala om Västsahara, världens största flyktingläger. Är det kanske fel sagt, men varsågoda. Tack. Tack. Tack, tack. Hej, det är jag som är Felicia. Jag jobbar på Jakobsbergs folkhögskola och har hand om profilkurserna där och undervisar i journalistik. Och idag så ska jag prata lite om den kurs som vi har haft i Algeriet, i de västsahariska flyktinglägrena. Och jag har också en person med mig som kan otroligt mycket om flyktinglägrena och faktiskt bor där under det här året. Och det är Julia. Men hon kommer få presentera sig själv lite närmare alldeles strax, tänkte jag. Och det är också hon som kommer berätta mer om bakgrunden till det som har skett med det västsahariska folket. Men Jakobsbergs folkhögskola ligger i Järfälla, som är närförort till Stockholm. Vi har liksom alla folkhögskolor allmänkurs som är behörighetsgivande för högre studier. Vi har kurser inom hälsa, skrivande, journalistik och konst. Vi har funnits i snart 100 år och idag ägs vi av en förening som är för detta deltagare och lärare på skolan. Men från början så ägdes vi av kooperationen och vi har haft ett starkt solidaritetsarbete på skolan ända sedan 20-talet egentligen. På 70-talet så var det väldigt mycket aktivitet på skolan för vi hade många deltagare som kom från Latinamerika. Då skedde det mycket arbete på plats på skolan men också utåt och man anordnade demonstrationer och uppmärksammade det som hände i media. Och i slutet på 80-talet så bildades Solidaritetskommittén som har varit grunden för de här kurserna till de västsahariska flyktinglägren. Och det var för att det var en mix av deltagare och lärare som ville jobba just med solidaritetsfrågor och Västsahara-frågan. Och 1991 så åkte man första gången till flyktinglägren. Och sen har vi haft kortare och längre kurser som har sett ut på olika vis under början av 2000-talet och nu senast förra i våras, då jag också var med på en resa. Men för att vi ska ha lite koll då på vad som händer här så ska Julia få berätta om läget, hur det har uppkommit. Mm. Tack. Ja, jag heter alltså Julia Finer och är talesperson för Emmaus Stockholm. Och Emmaus Stockholm har jobbat med Västsahara sedan 70-talet. 1975 så skulle Spanien, som var kolonialmakten till Västsahara, man skulle avkolonisera Västsahara. Men istället för att avkolonisera och genomföra en folkomröstning där människorna själva skulle få bestämma om de ville fortsätta vara del av Spanien eller om de ville bli självständiga. Så det man gjorde var att man egentligen sålde landet till både Marocko och Mauritanien. Och det blev ett krig där Marocko och Mauritanien invaderade och befrielserörelsen för Västsahara som heter Polisario, som idag är den erkända representanten av FN då för Västsaharas folk. Man lyckades vinna kriget mot Mauritanien men inte mot Marocko. Och idag ockuperar Marocko en militär ockupation där man ockuperar ungefär 2/3 av landet. Och 1/3 kontrolleras av västsaharierna själva då, av Polisario. I det ockuperade Västsahara så om man kämpar för självständighet, om man kämpar för mänskliga rättigheter som västsaharier, så blir man nedslagen på gatan, man blir torterad, man blir fängslad, man liksom råkar ut för väldigt, väldigt svåra saker. Och människor försvinner och mördas och så vidare.
Men till exempel här om veckan såg jag på sociala medier så var det i en skola i det ockuperade Västsahara. Så var läraren på skolan hade sagt till eleverna att de inte fick ha traditionella, alltså kvinnorna fick inte ha sin traditionella klädsel på sig, utan de skulle se ut som marokkaner. Och dagen efter så kom liksom alla västsaharier, män och kvinnor, i sina traditionella kläder. Så att så här, ja, det var filmat överifrån så man bara såg hur många som helst i traditionella kläderna. Alltså det var så fint. Och det här är liksom bara ett exempel på där en, alltså idag bedriver man en fredlig kamp. Man tar inte till våld och man gör på olika sätt för att försöka nå ut. Men det som också hände då på 70-talet var att en stor del av befolkningen var tvungna att fly från Marocko, och alltså från Marockos invasion till största del, och man blev alltså bombade och förföljda hela vägen tills man kom in till Algeriet, där man då sedan över 40 år nu bor i ett av världens äldsta flyktingläger, helt enkelt. Och där har man byggt upp en struktur som liknar en stat, alltså det som den västsahariska staten i exil, som där befrielserörelsen, som också är då regeringen, Polisario, leder och ja, men försöker att göra så gott man kan utan egentligen så mycket resurser. Så man har ministerier, man har institutioner. Det som också man ska känna till, det var att det var kvinnorna som, alltså männen var ute i krig, så att kvinnorna liksom byggde upp flyktinglägren från början. Så att idag finns det en väldigt hög nivå av kvinnligt deltagande i alla institutioner, i liksom hälsofrågor, utbildningsfrågor. När man kom till lägren så var ungefär 90% analfabeter, för att Spanien hade satsat på att inte utbilda västsaharier, så att, ja, men att man håller befolkningen utan kunskap, liksom då lyckas man kolonisera längre och bättre. Men idag är det 100% ungefär läs- och skrivkunnighet i de västsahariska flyktinglägren, tack vare att man har satsat så hårt på utbildning. Ja. En sak som vi pratade om, den kursen som vi hade i våras, då vi var ungefär 15 deltagare och 4 lärare eller medföljande, var ju just Sveriges roll i det hela. Så att rent politiskt, vad är det som händer? Sverige hade ju ett löfte på att man skulle erkänna Västsahara. Det var någonting man drev igenom i riksdagen när man, alltså dagens regering då, som man, när man satt i opposition, röstade man igenom att Sverige bör erkänna Västsahara, alltså den västsahariska staten, för att också öka deras diplomatiska vad ska man säga, status, och ja, men för att Sverige verkligen ska visa att, ja, men vi står på Västsaharas sida. Men sen 2016 var det nu, i början på året, så annonserade då Margot Wallström att man inte tänkte erkänna Västsahara för att det inte fanns tillräckligt med grund för det. Så att Sverige, kan man säga, gjorde en helomvändning i politiken, vilket Socialdemokraterna hävdar att man inte har gjort det. Så att nu också inför Sveriges då position som nytt land i säkerhetsrådet, där hoppas ju vi verkligen att Sverige kommer lyfta frågan. Det har man också sagt att man ska göra. Sen tror jag att det är väldigt mycket också är upp till civilsamhället och organisationer att verkligen trycka på och liksom vigga på. Ja, och då kan man ju säga att det här var ju en av de frågorna som vi undersökte eller studerade innan vi åkte ner med den här kursen. Så som jag sa innan, så har kursen sett lite olika ut beroende egentligen på vilka lärare och deltagare som har varit med i den. Så att det har drivits lite av deras intresse. Det man kan säga som är konstant är ju att vi har haft den här solidaritetskommittén som har stått liksom för formen. Och sen så innehållet har skett beroende på vilka som är i kursen. Men det som vi åkte ner i våras, och vi hade olika ingångar innan vi åkte in beroende på vad deltagarna var intresserade av, och vi hade sedan tidigare lite kontakter med folk som jobbar med media och så. Men det jag tänkte, Julia, att du kunde få svara på är lite hur du, eftersom du bor där nere och har varit väldigt mycket, är att vad tycker västsaharierna, som du, jag ställde den här frågan till dig innan också och bad dig föra vidare, vad tycker västsaharierna själva är ett bra upplägg på en kurs? Kan man göra en kurs så att de får ut något av att vi åker ner?
Ja, alltså Västsahara är ju liksom inte den hetaste frågan idag och har väl inte varit det. Alltså fredliga kamper överlag brukar inte löna sig så mycket rent mediemässigt, men så att västsaharierna som jag känner och som de också politiker som jag känner som jobbar, alltså Polisario-representanter, de vill ju väldigt gärna att man kommer och besöker flyktinglägerna och att man ser och bor i familjer och får lära känna folk, alltså lära känna västsaharier, för att det är liksom det enda, alltså det är det vapnet man har liksom idag. Vi brukar prata om att man för ett informationskrig idag, alltså att det är liksom informationen som är vapnet, och så att man är ju jätte, jag tänker så här, västsaharier är väldigt glada över att folk kommer och hälsar på. Men sen ska man också vara medveten om att till exempel så träffade jag en kompis häromdagen som hon har tagit hand om en del människor som har kommit. Och hon sa det till mig, hon bara, men Julia, det är liksom ingen som hör av sig till mig. Jag vet inte vad det är, men det är liksom, ja, jag har försökt och de svarar typ inte. Och där tänker jag att det är liksom en del av våran kultur att man tror att man kan kanske, jag vet inte, att man träffar lite folk och man så här, förstår inte hur mycket det betyder att skapa relationer till folk som är i en liksom desperat situation. Och jag tror att man ska vara bara väldigt medveten om att ett bra kursupplägg där är liksom att förbereda sig på det. Att ja, men du kanske kommer få relationer nu här som du behöver. Alltså du behöver liksom underhålla de här relationerna även i efterhand och svara när du får ett meddelande och ta kontakt själv och så vidare. Alltså det kostar inte så mycket för en själv, men det kan kännas lite jobbigt sådär, men det tror jag är liksom en jätteviktig, alltså att förstå att det är som ett underliggande kontrakt nästan, att träffa folk är inte bara någonting som händer och sen är det borta, utan det är någonting som egentligen ska fortsätta. Och där tänker jag också att skolan kan jobba med det och liksom okej, kanske ja, men jag vet inte, 2 veckor efter man har kommit hem man följer upp och kollar av med folk hur mycket kontakt har ni haft och alltså sådär, och att man förbereder också innan. Vad tänker du mer, vad behöver man ha med sig för att det ska bli bra på plats? Ja. Men jag tänker att det som man ska ha med sig, det är nästan att man ska ha, att man etablerar kontakt innan med de familjer, alltså att man gör som ett utbyte redan liksom 2-3 månader innan man åker ner, och att man börjar ta kontakt. Man kanske har en sida där alla, alltså både västsahariska unga och skolungdomarna från Sverige går in och lär känna varandra lite grann. Och sen att man kanske kan ha sådana, ja, men att man har utbyten i typ, okej, hur ser din vardag ut? Hur ser min vardag ut? Att man tar med sig grejer som, eller bilder, att man får liksom kanske redan innan försöka gestalta sina problem eller sin vardag, så att man liksom får det här utbytet som jag tänker att är så viktigt. Mm. Ja, alltså en sak som vi märkte funkade, för att det är en sak som vi har tänkt kunde funka bättre, hur vi följer upp det efteråt. Men en annan sak som vi märkte funkade var att vi på folkhögskola har möjlighet att sätta samman grupper som är väldigt, har med sig väldigt mycket. Vi hade till exempel en grupp med människor som, där många kunde arabiska, många kunde spanska, vilket är de språk som man bäst tar sig fram i lägret, förutom engelskan. Och även folk som har egen erfarenhet av flykt. Vilket gjorde att vi kunde ha väldigt givande möten när vi var där nere. Och vi hade också vår reportagekurs, folk på plats som också hade utbyte med det här medieprojektet. Men där vi också har jobbat med hur vi ska göra när vi kommer hem, helt enkelt, för att det ska ge dem på plats lika mycket som vi tycker för oss på plats. Ja, och där tänker jag också att det kan vara viktigt, dels att man, om man inte har råd kanske att bjuda in lika många till Sverige, men att man kan bjuda in en eller två av deltagarna som var på plats, och alltså västsaharier som också kan komma sen till Sverige. Och att man, alltså att man låter också eleverna som deltar i kursen boka in föreläsningar i olika skolor, att man gör turnéer, informationsturnéer. För att Västsahara, det är alltså, jag glömde att säga det, men det är Afrikas sista koloni. Och EU har handel med Marocko om Västsaharas naturresurser, och det har precis nu, förra veckan, kommit ett utlåtande från högsta domstolen i EU att
Marocko har ingen rätt till Västsahara. Det finns liksom ingen, man har ingen laglig rätt. Det finns ingenting som skitsamma. Men i alla fall, så att det här är verkligen, alltså man har ett land med massa naturresurser. Man har ett av världens äldsta flyktingläger. Det som vi kan göra, det enda vi kan göra, det är ju liksom att bara sprida information. Och där tänker jag att de unga också kan göra det tillsammans med västsaharier. Ja, och där kan man väl säga, för att de sista avslutande minuterna här, så skolans i framtiden, så ser man ju att tre huvudanledningar till att vi vill fortsätta och försöka ha kvar kursen är ju att först och främst att det fortfarande är en konflikt som det inte talas om så mycket, vilket gör att det blir ett utmärkt tillfälle för lärande. Vi har också haft den här kursen som vi kallar lokala framtidsstudier. Nu i våras så reste vi, men året innan så reste vi inte, utan då studerade vi frågor kring det här, kring solidaritet, så faktiskt hemma. Och också att våra deltagare är väldigt intresserade hur de kan jobba och informera sig och sprida vidare. Så sen hur det och vilken form och hur man finansierar det, det kan se lite olika ut, men så tänker vi oss framtiden, att försöka liksom hela tiden utveckla det så att det funkar. Ja, och jag tänker som att ni har en reportagelinje, alltså Jakobsbergs folkhögskola, för att avsluta, har ju gjort otroligt mycket i Sverige för Västsahara också, och man har ju gjort väldigt liksom inom citationstecken radikala kurser där man har låtit deltagarna både åka till det ockuperade Västsahara och till flyktinglägren, alltså till de västsahariska flyktinglägren. Så att man har ju både träffat de här människorättsaktivisterna som har riskerat livet, suttit fängslade, och också träffat liksom människor som har levt på flykt i 40 år. Så att det har varit otroligt coola, om man får säga det. Ja, men verkligen jättehäftiga kurser där det har varit en jätteviktig del av att hålla frågan levande. Och det gör nog att vi har en del deltagare från kurserna 2008-2009 som är väldigt engagerade i frågan, för att man fick lära sig så mycket på plats. Alltså, vi träffar ju experter som är väldigt såklart pålästa, för att man är tvungen, som också är duktiga på att lära ut, som har tagit med sig det och sen fortsätter att sprida det. Så. Ja, och jag kan bara säga också att min vikarie nu har ju också gått den kursen, så att det är ju bara det. Ja. Fantastiskt. Ja. Tack. Okej, tack. Tack Felicia och Linda. Det är lätt att vara moderator. Julia, förlåt. Tack Felicia och Julia. Det är lätt att vara moderator och så engagerade talare. Ni som vill veta mer om folkhögskolornas internationella engagemang, såväl Västsahara som andra delar av världen, är välkomna till montern längst bort i hörnet. Tack Julia. Tack. Och Felicia.